Det kallas Darknet, ett dolt internet där vi användare slipper bli övervakade av myndigheterna. Och möjligheten att ha just en hemlig identitet på nätet, ja, det lockar förstås många. Men på Darknet exploderar också den grova brottsligheten. Och polisen är närmast maktlös i jakten, det visar Kalla faktas granskning. I den desperata nätkampen mot den här typen av brottslighet så tar nu polisen till okonventionella arbetsmetoder. Under tiden som vi observerar att han sitter och paketerar narkotikan i sin bostad så har han även tagit av sig alla kläder in på bara kroppen, så när som på kalsongerna. Och ett par handskar som han också har på sig då. Och syftet med det är ju sannolikt att man inte vill avsätta spår av narkotika på sig själv, så att säga, på sina kläder. Polisen i Skåne bedriver spaning utanför en misstänkt knarkhandlares bostad. Och parallellt med det bedrivs också spaning på en dold internetsida där mannen tror sälja sina varor. För att identifiera säljaren gör polisen en beställning av 5 gram kletig kashmir, alltså en typ av hash. När vi skulle göra det här köpet så hade vi ju skapat en egen användaridentitet på Silk Road och loggar in på den, och sen så går vi in ju på just den här säljarens sida och klickar oss helt enkelt fram till produkt, och där får man ju priset och varan läggs i varukorgen. Internetsidan där stora mängder av narkotika och annat olagligt finns till försäljning går inte att hitta med sökmotorer som Google och Yahoo. Sidan finns på en dold handelsplats på det så kallade Darknet. Efter att vi genomförde provköpet så hade vi ju spaning på det misstänkt och kunde då se hur han i sin lägenhet satt och paketerade dess narkotikan som vi hade beställt, men även ytterligare försändelser som andra hade beställt. Knarkhandlaren i Skåne är inte ensam om att sälja olagliga varor på en dold webbsida. I det här reportaget undersöker vi den mörka delen av webben där den grova brottsligheten exploderar. På Darknet kryllar det av handelsplatser som erbjuder droger, vapen och falska sedlar. Man kan köpa sig en ny identitet eller stödja extremistiska partier eller organisationer. Det finns barnporr och man kan till och med beställa mord. Vi hittar en sida där kända makthavare finns med på en mordlista. En svensk toppolitiker står högst upp på listan. Darknet kan man säga är ett sätt att kommunicera över internet där folk som kommunicerar inte ser varandra. Det är som ett mörkt rum, man ser inte varandra och man kan gå omkring där och göra vad man vill och vara anonym. På internet så lämnar man alltid spår efter sig, så själva idén med Darknet är att de spåren man lämnar efter sig inte går att koppla tillbaka till mig som individ. Hemsidaadresserna till de dolda sidorna går inte att gissa sig till. De består av en rad slumpmässiga bokstäver och siffror. När användaren väl har de korrekta adresserna är tillgängligheten till illegala varor och tjänster chockerande. Frågan är om det verkligen går att beställa det som erbjuds. Den franske reportern Thomas Lelong vill testa om det verkligen är möjligt att beställa varor på Darknet. Bonjour, je viens pour le colis. Oui, alors c'est juste ici qui est en bas. Merci. Bonne journée. Au revoir. Kort efter att ha gjort en beställning får han ett paket från USA. På etiketten står det att paketet innehåller en stereo som kostar runt 70 amerikanska dollar. Men det är inte vad den franska reporten beställt. Den verkliga beställningen kan ge upp till 3 års fängelse i Frankrike.
Inuti den till synes vanliga musikspelaren finns något annat. En specialrevolver 38. Vapnet kostar runt 1000 euro och det har bara gått 4 dagar sedan beställningen gjordes. Även om brottsligheten på Darknet flödar och flera av de illegala sidorna är svenska, hittar vi bara 17 fall där brott begångna på Darknet lett till rättegång. I samtliga fall har polisen identifierat gärningsmännen någon annanstans än på Darknet. Och i flera ärenden framgår det att en åklagare gett polisen tillåtelse att provocera fram ett brott för att säkra bevis. I Skåne spårade polisen upp den här mannen efter en tids spaning på en brevlåda där stora mängder narkotika påträffats. Han gick ofta med tejpade fingrar när han hanterade sina kuvert för att undvika att avsätta fingeravtryck. Polisen misstänkte att gärningsmannen sålde narkotikan på Darknet under tecknamnet Svea Express. Men för att bli säkra behövde de provocera fram ett brott genom att beställa narkotika. Samma eftermiddag som polisen gör beställningen beger sig mannen ut för att posta brev. Efter vi har sett att han postat breven så säkrar vi dem då genom att vi tömmer post eller de här brevlådorna. Och plockar ut och dokumenterar då noggrant de breven som han har lagt på lådan då. Däribland då vårt eget så som vi tog i beslag. Brevet som är ställt till den adress som polisen använder vid beställningen på Darknet-sidan innehåller 5 gram hash. I och med beslaget är polisen säker på att den misstänkta mannen är samma person som säljaren de haft kontakt med på webben. I det här fallet så är det ju rätt att vi provocerar ju den misstänkte att begå brottet att sälja narkotika till oss. Sen blir han ju inte åtalad för själva det brottet som vi provocerar honom att göra, utan det är ju ett syfte i det här, det är att länka ihop den fysiska personen med ett internetalias. Annars hade vi inte kunnat få ihop den här kedjan i bevisningen. Det finns olika verktyg för den som vill vara anonym på nätet. Säljaren Svea Express använder sig av dataprogrammet Tor. Samma programvara används dagligen av nästan 25 000 personer runt om i Sverige. Och cirka 2 miljoner människor världen över. Och även om Tor kan användas i positiva syften av till exempel dissidenter och journalister, finns det kriminella som missbrukar programvaran. Om jag använder Tor, då kommer min dator koppla upp sig till någon dator som kör Tor. Och den i sin tur är kopplad till någon annan dator som kör Tor. Och så gör man det i flera steg. Tills dess att man kommer till ett ställe där trafiken slutar gå in i Tor-nätverket, det vill säga in i den här tunneln, och går ut på vanliga internet, precis som vanlig internettrafik. I hemligstämplade dokument som läckte ut från den amerikanska säkerhetsmyndigheten NSA i fjol framgår det att myndigheten försökt att knäcka Tor vid flera tillfällen. Och nu i somras avslöjade 2 tyska programföretag att NSA återigen försökt att attackera anonymitetstjänsten Tor. Säljarna på de dolda sidorna uppger oftast en e-postadress i annonsen. Vi bestämmer oss för att söka kontakt med dem. De flesta svarar inte när vi presenterar oss som journalister. Men efter några månader händer något. En person vi varit i kontakt med går plötsligt med på att träffa oss i centrala Stockholm. Efter att ha sökt kontakt med en svenska säljare på Darknet under flera månader får vi till sist tag på en person som går med på att träffa oss.
Kvinnan vi träffar skulle kunna vara vilken tjej som helst från en mellanstor svensk stad. Hon har ett vanligt jobb och arbetskamraterna är helt omedvetna om att hon bedrivit en illegal verksamhet nattetid under cirka ett års tid. I det här reportaget har vi utelämnat detaljer som kan avslöja hennes identitet. Hon har valt att kalla sig Tanja. Jag bodde ihop med en tjej. Hon hade ju ett missbruk som hon behövde finansiera. Så det var ju på den vägen och det var ju billigare att beställa utomlands. Så först beställde hon ju bara till sig själv. Och sen så såg hon att man kunde sälja det inrikes. Hur blev du indragen i det här? När man fick så mycket beställningar och hon hade inte tid själv. Och sen blev det ju jättemycket pengar. Och då hjälpte jag till. Tanja och personen hon samarbetade med beställde droger på Darknet. Och även om de sen sålde drogerna på samma sida kunde de tjäna stora pengar på kort tid. Vi köpte mycket utrikes. Och sen då fick vi det till Sverige. Då tar man ju en risk då, för det är mycket som tullen tar och så. Och sen är det jättemånga svenskar då som vill bara köpa inrikes. För att slippa tullen och att polisen och allt sånt. Och då kan man ju lägga vanliga normala priser medan man själv har köpt det jättebilligt. Den illegala handeln är global och narkotika som beställs på Darknet av en köpare i Sverige kommer oftast från ett annat land från början. Knarklangaren Joe bor i södra Frankrike och skickar varor till kunder i mer än 15 olika länder. Han går med på att visa upp sin verksamhet för ett franskt tv-team. Ça c'est Ecstasy. C'est Superman. Ça ça se vend 8 euros. Pièce. 5 grammes de shit. Ouais, je mets toujours un petit peu plus pour fidéliser la clientèle. Hein. Tout ce que j'utilise pour faire mes commandes et tout ce que j'expédie, tout vient du Darknet en fait. Et c'est vraiment pas cher et c'est la qualité quoi. Ça va me durer 3 ou 4 jours. I Joes kök finns droger till ett värde av tusentals euro. On est ouvert au marché mondial quoi. La clientèle, elle est énorme. Et il y a tellement de demandes, toutes les quantités. Hein. On peut se faire livrer n'importe quoi, on peut se faire livrer 10 kilos même par la poste. En 4 mois, j'ai réussi à me faire à peu près 15 000 euros. Joe var till en början själv kund på Darknet. Men han var arbetslös och bestämde sig för att bli en säljare. J'ai créé un petit sachet avec des fonds hermétiques pour emballer la marchandise sous vide pour éviter qu'il y ait des odeurs qui émanent du colis. Donc on essaie d'avoir quelque chose du plus fin possible, le plus plat, pour que ça passe le plus inaperçu possible. On le met dans la machine et on met sous vide. Varje dag postar Joe iväg mellan 5-10 kuvert med droger. Pourquoi les feuilles comme ça? Bah pour que quand on regarde la lumière on voit pas directement ce qui est à l'intérieur de l'enveloppe. Faut que ça ressemble à une lettre professionnelle quoi. Et voilà, à la poste. Även om det finns anonymitetstjänster på nätet kan myndigheterna komma åt de illegala varor som skickas från ett land till ett annat. Första va? Första är pulvran. Pulvran, den där är det. Tror du någon extra senare? Jag tror att någon av dem här extra. Här på postterminalen på Arlanda har tullen svårt att hinna med. Mängden narkotika som beställts på Darknet och som skickas till Sverige med post är mer än någonsin tidigare, bedömer personalen. Under de få timmar vi är på besök upptäcker tullen flera brev med misstänkt innehåll. Det är mycket lättare att beställa på nätet de här nätdrogerna. Eller vanlig idag kan du beställa alla, även de traditionella narkotika, heroin, kokain, cannabis. Och det är mycket lättare att beställa det på nätet, du kommer direkt till brevlådan. Du behöver inte gå till någon langare som polisen spanar på kanske, utan det har blivit mycket lättare. Alla brev som skickas till Sverige passerar de här lokalerna.
och det kan handla om cirka 160 000 brev på ett dygn. Tullen skannar en del försändelser och spårhunden Oscar hjälper också till. Därefter öppnas vissa brev. Den här tror jag på. Ni kan ha ett tag. Vita eller? Ja. Försändelserna är många och personalen hinner bara gå igenom en bråkdel. Endast cirka 700 brev i månaden öppnas av tullen på Arlanda. Det är troligtvis amfetamin där. Det luktar blommor om det. Ser ut som en blomstraffär. Cirka 40% av breven som tullpersonalen ändå hinner öppna innehåller illegala varor. Mestadels narkotika. Cirka 56 gram, 50 gram. Man kan ju se försändelser med likadan och att det kommer en större mängd, va? Och som ser likadana ut. Då är det näthandel, det är. Narkotikan Tanja och hennes medarbetare beställde från utlandet hade kunnat fastna i tullen. Men Tanja var inte orolig eftersom beställningarna gick till andra adresser än den egna. Vi tog inte varorna hem till oss utan vi skickade dem till andra. 15 stycken olika ungefär. Och då kan man gärna skicka till företag också. För att det ska bli ännu svårare att koppla det till en person. Men alla de här personerna då, vars adresser ni använde, var medvetna om? Ja, vad ni gjorde? Ja, de visste om det. Så de fick ju någonting för också. Antingen pengar eller droger. Enligt Tanja tjänade hon och hennes medarbetare över 1 miljon kronor under ett år. Var det pengarna som drev dig? Det är inte bara så, det är en kick och en spänning också. Det är klart att pengarna var väldigt drivande, men det är väldigt mycket spänning och sånt också som ligger bakom. Det är omöjligt att veta hur många brott som dagligen begås på Darknet och hur mycket pengar som omsätts. I USA lyckades polisen tillfälligt stänga ner en av de största handelsplatserna i fjol. Men i Sverige har polisen ännu inte lyckats göra något åt de svenska sidorna. De som begår kriminella handlingar på Darknet kommer troligen undan om det inte går att bevisa brottet genom traditionell spaning. Det anonyma skyddet här är naturligtvis ett problem och det tar tid att komma runt det, och det måste man liksom på något sätt måste man ju ändå spana fram det här på traditionell väg då. Men det går naturligtvis, ingenting är omöjligt, men det är svårt. Kriminella på Darknet som inte behöver skicka eller ta emot varor regelbundet riskerar lite, även om de begår grova brott. Några exempel på det är gärningsmän som står bakom sidor med barnporr eller sidor där mord är till salu. På den här sidan hittar vi en mordlista med kända makthavare. Överst finns en svensk toppolitiker som varit verksam i årtionden. Förutom namn och bild finns det också en text som beskriver personen. De som besöker sidan får donera vad de tycker att mordet kan vara värt och när de tror att det kommer att ske. Den som sen kan förutspå dödsdatumet kammar hem hela potten. Det är trots allt så att det finns människor som sätter in pengar på de här sajterna. Och i och med att det finns pengar i potten någonstans så är jag ganska säker på att det någonstans attraherar någon förr eller senare att genomföra de här dåden då. Den misstänkte mannen i Skåne greps slutligen. Han dömdes till 8 års fängelse för att ha gjort 1880 knarkaffärer motsvarande 1,9 miljoner kronor under cirka 10 månader. Polisen i Skåne har använt samma arbetsmetod vid flera tillfällen under de senaste månaderna. Genom att utge sig för att vara kunder och beställa narkotika på Darknet har de lyckats identifiera flera gärningsmän. Vi är ju helt övertygade om att detta problemet är här för att stanna. Så att framtiden kommer vi nog se mer på
polisarbete i den här typen av miljö än vad vi har gjort tidigare. Vi försöker ju så att säga, och vi ligger ju alltid steget efter utvecklingen, men vi försöker samtidigt att jobba i kapp så gott det går. Jag tror att vi kommer fortsätta se Darknet och den här typen av annonseringstjänster så länge det finns behov av individer att vara anonyma. Och det kan antingen vara brottslig eller grå verksamhet, men det kan ju också vara legitima behov att vara visselblåsare, att tala om sin arbetsgivare eller helt enkelt som i vissa länder att överhuvudtaget kunna uttrycka sin röst utan att hamna i fängelse. Tanja har sedan några månader tillbaka lagt det kriminella livet bakom sig och är lättad över att myndigheterna inte lyckades avslöja hennes identitet. Hade du dåligt samvete någon gång? Nej, eller jo, alltså det är klart att jag bryr mig om människor och så och inte vill liksom att någon ska hamna i någon missbruk. Det är inte så att jag bara säljer och sitter och bottar med pengarna. Men jag tror att det är allas fria vilja om man vill missbruka. Diskutera gärna programmet nu med vår reporter Sara Rekabarren på Facebook och på Twitter. I Kalla fakta nästa vecka. I Sverige ser vi det så självklart att vårt dricksvatten är rent och hälsosamt. Men på flera håll har de boende en helt annan erfarenhet. Och alla år som man har druckit vattnet som man har bott här. Det man tänker är ju hur höga halter har man fått i sig. Det är ju ingen tvekan om att det här är den allvarligaste kemikalieolyckan i modern tid i Sverige.